Sparpodden denna vecka gästas av Sveriges egen Warren Buffett, Per-Håkan Börjesson. Och vi pratar spiltan, investeringar, varför man ibland kan blanda in hjärtat när man investerar och inte minst vad är ett bra spiltanbolag och vad är det de letar efter? Allt det här och mycket mer, det snackar vi om. och Nu kör vi igång! Jag säger hjärtligt välkommen till Sparpodden, ny vecka. Denna gång sitter jag här med Per-Håkan Börjesson. Välkommen! Tack så mycket. Tackar. Du, Roligt att ha dig här. Ja. Vi ska prata Spiltan, vi ska prata investeringar, kanske lite Buffett okay. och mycket däremellan. Ja, du, vi sågs ju för ungefär en månad sen. Just det. Då börsintroducerade ni Spiltan-aktien på NGM Pep Market. Just det. Hur, hur, hur känns det så här i en månad efter? Jo, Det har gått eh, jättebra. Vi har ju haft... Eh... Nästan 30 av förra årets årsomsättning på fem tisdagar. Va? Så det, det visar ju att det här fungerar. Man samlar likviditeten på en, en tisdag. Och, och, och sen har det varit ett tryck givetvis med, med ISK och att det har varit lite krångligt på det här med att måste anmäla sig. Va? Men, men, men annars så det fungerar det. Vi har ju fått en 4 000–5 000 nya 000 bara sedan starten. Då. Så det har varit fantastiskt. Och sen har ju kursen gått upp också så vi har gjort lite bra affärer. Och sen är det här med att man samlar, nu till exempel klarar bo, noterar Klara bo i, i, i torsdags. så då gick det ju bättre än någon kanske hade med. då steg ju spilt en substans med sex kronor. Just det. I, i torsdags. Och då klarade, då var det ingen som kunde handla Spiltan-aktier. Nu kan ju alla handla på den informationen i morgon. Ja. Det är rättvisare för alla också som är en, en viktig aspekt Och så inga, inga robothandlare då som inte gillar heller på, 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 på en NGM. Men eh, jag vill minnas att någon gång historiskt så där, har du varit lite emot ISK. Av, av den här faktumet att det är ju faktiskt bättre att äga i en depå, om du ska äga på 40 år? Ja, lite så. Men, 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 men det negativa du... är just att man, <laughs> att man har en tendens att göra för mycket transaktioner. att Det är låga transaktionskostnader och det är inga skattekonsekvenser. Då köper du och behåller inte din aktie som är min budskap. Men själva ISK, framförallt om du har en aktie som ger 2–3 i utdelning, mm. då går du inte att slå... Nej. kontra att ha den direktägande. Men sen om du är riktigt riktigt långsiktig ja, då, då det, kan det ju vara en fördel om du har en utdelande aktie. Ja, till exempel Spiltan. Då. Det kan ju vara så att Vi delar inte ut så jättemycket pengar, men samtidigt inser man ju att alla... Det, det, det var större tryck på ESK. Jag har ju fått kommentarer... men Nu måste vi byta till vi annan lista. Kan inte vi vill handla. Jag köper inga aktier för det går inte att köpa på ESK. Det har jag faktiskt underskattat. Ja. Efter. Men, men du, har ju ändå någon, du har ju en poäng i att man kan absolut vara för aktiv. Och Det känns som att många, framförallt nyare, men även erfarna sparare tenderar att bli alldeles för aktiva på börsen, Och framförallt nu när det händer. mycket Man pratar alltid om inflationer och allt möjligt. Och det bygger ju någon känsla i en av att jag måste agera, jag måste göra saker då är jag produktiv. Men på börsen är det ju precis motsatsen. Det är ju ofta den som sitter still och bara väntar som är, är den som blir belönad mest. Ja, det är ju vårt lilla mantra. Där. Transaktioner är ja. finansvärldens modersmjöl. Brukar jag ju säga. Och, och, och liksom, men det är ju otroligt svårt. Va? Ja. För du, när du sportar och när du arbetar är det mest aktier som vinner. Här är det tvärtom. Ja. Och, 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 och det, det är svårt. och Man lockas hela tiden. Då att, Ta hem en vinst när, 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 när man ser kursen går upp eller kursen dubblas första gången. De som är riktigt framgångsrika de köper och behåller och är, är långsiktiga. Men det är otroligt svårt. Och även, även proffsen ja. gör ju den här typen av misstag. Jag, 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 jag sålde ni när det dubblades första gången och sen har det dubblats tio gånger till. Det, liksom det, I det, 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 ja, det, det är många som gör, gör det misstaget. faktiskt. Ja. Men, och, är du ett proffs då på aktiehandeln? Ja, jag, det får man väl ändå jag, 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 är lång, jag, är lång, jag är långsiktig i alla fall. Och sen har vi väl lärt oss lite ja, grann de här 35 åren vi har hållit på. Så att vi, vi, vi försöker bli duktigare och duktigare. Men just att karaktären, ja. att vara långsiktig. Det är, är speltants mantra. Lite annat, att vi är långsiktiga köper det behåller. Men klar, man gör ju några misstag också. att Man behåller några aktier för länge. Men det, men det är mer vanligt tycker jag att vi ser att vi har köpt aktier och, som vi har kunnat äh, ha sett fantastiska värdesteg. så kan det ta tid ibland. och ja. eh, Per-Håkan, ni är proffs. Det, det får man nog konstatera vid det här laget. Du är bara ödmjuk. Men <laughs> äh, men det ska ni ha med er. Men jag är lite nyfiken på... Ska vi inte bara ta några ord om bakgrundsspiltan? Hur, hur väcktes idén? Nu, 35 år senare, det har ju hänt otroligt mycket. Fin, finns det några principer som har varit de samma genom åren? Men om vi börjar med här, hur, hur väcktes idén? till det här? Ja, det, för, först var det, en och det är faktiskt På fredag det är det exakt 35 år sedan vi hade extra stämma och, och det här i Investment Så Jag faktiskt samlade lite gärna de ursprungliga aktieägarna. Ska vi ha lite, lite fest på, på fredag? Då, va? Men då var vi ju, eh, ett glatt gäng, Läst industriell ekonomi i Linköping. Och då kan man väl säga, under tio år där, då var vi glada amatörer och köpte och sålde. Och, och, och eh, var, var, var amatörer som de flesta. Då. Men sen, då, 1996 Läste den här första boken, eller första riktiga biografin om Buffett. Då. Köpa, och behålla, vara långsiktiga och är det ägare. Och det har och varit en, eh, en grundprincip sedan dess. Va. Och så började jag jobba heltid med det 1997. Då. Och, eh, och sen är det väl det att eh, vara långsiktig, köpa, och behålla och sen är det då minoritetsposter i onoterade och noterade bolag. Det är ju det vi har hållit på med sedan dess. Kan man säga. Ja. Och när, när köpte du första Berkshire Hathaway-aktien? Ja, det gjorde jag faktiskt eh, privat där 1996 för 32 000 dollar. Nu står den väl i över 400 000 dollar, så det är tio gånger pengarna. Ja. Och även Spiltan har ju lite Hathaway. Ja, det började, vi var inte, det var lite långsamt också. Det var 2004–2005 någon gång. Ja, ja, det har varit en bra utveckling. Ja, det har varit en fin utveckling. också. Men eh, Var det första gången du fick eh, höra talas om Buffett? Det var 1996. 96, ja. Ja, och när, när, för Du har ju varit på stämman några gånger. Ja, vi var där första gången 98. Då, så vi har varit där en gånger då sen dess. Lite, och nu har det inte varit någon stämma publik, så att säga de två sista åren. Men har du haft möjligheten att prata med Warren än så länge? Eller? Nej, men förr, alltså på 2000–2010 ungefär, då kunde man gå fram och visa Ja, typ, jag har spilt hans på kontoret. Jag har Warren Buffett, Charlie Munger och Bill Gates fick man signerat. Då. Men jag, jag har haft lite kontakt. Jag, skickade ju ett, jag gjorde en hällristning till hans minne. Så att säga. Jag hade, en affärsängel, en aktieägare som gjorde... Man kunde skriva in i, uppe i Tanum. Man så skrev skriver price is what you pay, value is what you get. Och så skickade jag den till hans sekreterare då fick jag tillbaka. och fick tillbaka. så skrev jag då att det här håller i 3000 år. Då kom, signerade Buffett det här med... Thank you, Pear. I hope I last as long as the carving <laughs> Så sa Buffett då. Så han ja, har haft lite kontakt med honom, men inte direkt pratat med honom. I han är ju en upptagen man, det får man förstå ja, och, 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 och liksom dyrkad av många. Jag måste ändå fråga. Finns det någonting som du inte håller med Buffett om? Det, jag delar ju också hans filosofi jättemycket. Och, i mycket, mångt och mycket så Både det han och Charlie predikar är ju sunda principer, mm. långsiktighet. och så vidare. Mm. Men är det någonting du har sprungit på som det sådär, ah, jag är inte helt hundra här. Av nyfikenhet? Var... Ja, det svåra är ju av karaktären, och det är ja. klart att han, karaktären. Ja, vi har ju på med fastigheter, till exempel. Det gör inte han, då för att han tycker det finns så många bra bolag, så han har ju aldrig gått in i fastigheter. Det är ju en sak som vi har. Ja, har kanske nu 17-18 av portföljen. En, en sak ja. vi, eh... Försäkringar har ju varit en stor del ja, av hans. Han. han har använt Floaten i försäkringsbolaget. Ja, ja. Geico och sen byggt en investeringsportfölj av det. Det har väl ni aldrig haft? Försäkringar? Nej, vi har inte funderat på det. men det, Tyvärr så finns det få entreprenörer. I, ja. alltså, när det är svenska bolag så kan man gå, köpa utländska försäkringsbolag. Då, då har vi egentligen bara Berks Hathaway. Problemet med försäkringsbolag är att, att det är så svårt. Det är komplicerad eh, bokföring och man vet inte dolda risker. Va? Så därför har vi inte gett oss in i det. Men jag tittar på Vi har fått några förfrågningar då och då med, med försäkringsbolag, faktiskt men vi har inte... Det finns ju få... Det finns ju inte några svenska bolag. Solid har kommit på börsen. Ja, det Man får känslan av att det är en ganska konsoliderad marknad. Du har de här stora, ja, If, trygg mm, mm, mm. och, och liksom bankerna har sina försäkringar. Mm. så Du har inte precis som säger, den här entreprenöriella. kanske kommer. Ta en sån uppstickare som Hedvig och ja, med flera. Mm, mm, mm. och jag tänkte Vi ska kika in lite på portföljen sen, för ni har ju också lite uppstickare i lite andra mm. sektorer. Men, eh, Innan vi bara avslutar Buffett... Vad är det som har betytt mest för dig av det som han förespråkar? Ja men Det är det här att det låter ju enkelt att köpa bara bra, bolag, lönsamma bolag med ägare som har affärsidéer. Det, det, det låter ju jätteenkelt. och Så gör väl alla, men man lockas in i i nya saker och det kommer någon som du känner jätteväl som är duktig och du tror på affärsidéer Men det är inga stabila kassaflöden. Och liksom när du startar något nytt det tar det längre tid och kostar mer pengar. Va? Så att Det där har jag själv, både privat och spiltan, har vi lockats att göra. Saker som Buffett inte skulle ha gjort. Va? Men samtidigt, klart att ibland blir det... Det tar längre tid. och Vi har lagt ner två bolag inom finanssektorn som, som, vi, som vi har misslyckats med, men vi har spelat fonder som är en jättestor succé. Jag tror inte, Buffett har inte startat något fondbolag utan han har ju fokuserat på, på sin, egen, sin egen aktie och sin egen verksamhet. Så att det, det... Man, ja, men det, sunda principer, hitta människor som är bra, och sunda värderingar och stabila kassaflöden. Mm, mm. Det, det är ju grunden i investeringar. Men precis som du säger, man kommer att göra misstag. Nu har ju Spilt haft en fantastisk eh, utveckling, mm. både kursmässigt och substansvärdemässigt. Men det ha, ha, har väl varit en del vägen. Ja, det gör vi ju hela tiden. Va? Och bolag, både onoterade bolag som har gått ja. överstyr eller som inte har, har och vi har fått lägga ner. Och... Vi, vilka är de som ni har lagt ner? Ja, det inom finanssektorn så är det ju, vi, är det ju spilt av Pension. Vi försökte starta ett bolag och ett, ett annat inom eh, MFIN som var inom lånehantering, alltså lån, lån till bolag som stod lite större risker. Och, och då blev det någon stor smäll där och sen slutade vi. Det flög inte, så fick vi lägga ner det. Det är två exempel på det. Ja. Att, att, vi, att man kan, även kan misslyckas med nya satsningar. Det är helt klart så. Jag måste också få Fingerprint. När det begav sig, visst köpte bilden? Jo, visst, det, var, det, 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 det får jag nog ta på mig själv. faktiskt. Det är inget, jag har ett visst mandat att köpa aktier ja. själv. och aktier och, och blev, tyckte att det var lågt värderat i relation då till andra, andra techbolag. Och det, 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 det var mitt eget misstag. Och det, och det visade sig att det var ju det här med eh, högteknologi och liksom att det sker förändringar som, som jag missade. Och det var också en sak som Buffett aldrig skulle ha gjort. Va? Så det visar visar hur svårt det är. Så är det. Även Buffett har gjort misstag. Genom ja, året. Så att, eh, jag tror att man lär sig, så länge man ser till ser att göra misstag och lär sig av dem. Och, och reflekterar. Eh, och har man den här långsiktiga approachen som investerare så kommer man oundvikligen att göra misstag. Mm. Mm. Men då måste man se till se att dra nytta av dem. Så Det kapitalet man har förlorat åtminstone det betalar en lärdom. Just det. Men eh, utvecklingen sen ni startade. Har du den i huvudet ungefär vad den har varit? Jag ja, för 35 år sen då, då satsade man 2,50. Per aktie? Per aktie, och nu är det ja. 260. Senaste, så det är väl, eh, Peter Lyng skulle säga att det var 100 baggers. Skulle <laughs> han sagt då. Men det är klart, att satt 35 år, sedan. det var ju många... Eh, det var ju, sen, nästa emission gjordes väl på 3,25 och sen gjorde vi en på 5,40, 2,000 och Sen låg vi och stampade 10 tio år. Sen är det väl de senaste 10–12 åren som har varit eh, ja. fantastisk utveckling både med Spiltan Fonder och med Paradox och många bolag. Så det är väl då vi har visat att vi har lärt oss. Det tog väl 20 år där innan, vi, innan vi kom upp och blev, och blev riktigt duktiga, kan man säga. Men och med, med den framgången... för Det har ju verkligen varit en succé, hundred bagger minst. och, och Ni är ju inte färdiga med resan än, ens. Ja. men nu är ni mycket större. Substansvärdet är ju strax några om 7 miljarder. Mm. Ha, har det förändrat strategin, förmågan att hitta investeringar? Eller, hur ja, det blir ju svårare. Det säger ju, ju mer pengar Man har desto svårare blir det och det och klart att man kan ju inte räkna med samma utveckling nu som vi haft med, med Paradox, till exempel, att, det, och att vi tog 10 i, vi satsade 10 i Paradox 2010, som har blivit en dundersuccé. Nu satsar vi kanske en halv procent och, och får några succéer, kanske. Men det, det får inte lika stor effekt. men Samtidigt blir det ju stabilare. att Vi har mycket mer spridd portfölj och vi har noterade aktier. Då, några, några mer stabila, så att säga, men om vi kan slå, slå börsindex med den och sen då satsa på onoterade bolag som, som går ännu bättre, så vi, vi har vi förutsättningar att att vara en bra placering även, även i framtiden. Och framförallt att vi har låg risk. Det man glömmer bort också... Liksom, köper man Spiltan-aktier får man ju nog 35 men resten av portföljen är ju extremt diversifierad med olika bolag. Klara Boo kanske 7–8 och Spiltan Fonder är ungefär lika stort. Va? Men, men resten är, är ju extremt många bolag. Så Det är väl det vi försöker sälja av också. Vi har ju haft en historia Att vi, att vi hade många små innehav. Och Nu måste vi satsa mer pengar på varje innehav för varje, varje sak. Och det håller vi på att jobba med. Samtidigt är det lite tråkigt att sälja ut. Även om det är mindre innehav, det tar inte så mycket tid. Alltså där har vi varit motståndare att att bara dumpa ut de mindre innehav. så Vi har ju många små innehav som vi successivt antingen blir noterade eller så i något fall går de överstyr. Då. Alltså vi ja. försöker göra större investeringar både i onoterat och i noterade bolag. Då. För Det här är ju en intressant tanke som alla investerare behöver ställas inför. Det här är att Man ska koncentrera sig, ha några få aktier som då blir en mycket större vikt. Det kommer med en högre volatilitet, mm. eller risk om man så vill. Eller om man ska ha en lite mer bred portfölj. Men, men Fördelen med bred är att du har den här riskspridningen. Mm. Men varje innehav ger inte lika mycket kraft. Så att säga. Om du har ett innehav som är 5 och det dubblar sig mm så kommer det ju inte röra portföljen så mycket. Bara för att det är så pass litet. Hur, hur tänker ni? där? För Ni har ju ändå en relativt koncentrerad portfölj i Paradox och sen då jättediversifierad mm. säger du. Ja, det är inte bara du som är verksam i Spiltan. Hur går liksom övergripande tankarna? Om Nej, men vi har väl... Vi, har liksom, vi, vi köpte inte på oss 80 av Paradox när, när vi hade så stan Utan Det är just att du, att du vågar ligga kvar. När du har en bra aktie, en bra bolag, du känner ledningen du och affärsidén då har vi ju sålt av lite av notering. Och varje år har vi sålt av, men vi har inte sålt av allt. Och det tycker jag det är Vanligaste misstag både bland proffs och privatpersoner... Och, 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 och. Nu, oh, nu ska jag inte ha, vara med. Eller nu till exempel spiltan jätte Många som, som är tacksamma att, de inte har, att det inte varit så lätt att handla Spiltan-aktien. Då, då har de ju inte att den har, de har nästan glömt bort den. Och ja. Nu sitter de där med en med, med, med kronor i som och jag är tacksamma vid. <hör> så jag tycker att det. Det är vanligaste misstaget. Att, att man ska inte börja med... Det är väl den här aktiespararna tio bolagen i din portfölj. Det är absolut rätt. Men sen om du har en av de här tio sticker... Sälj, inte av, ja, sälj av lite grann. Det är väl en bra strategi, men inte sälj av allt. Ja. Nu har den stuckit två, tre gånger. Det, det kanske blir en jättesuccé. Och det tycker jag även, även Spinta fonder har visat, hur de placerat dem. Att de ligger kvar med samma bolag som har varit framgångsrika under, under hela ja, de här 20 åren. de har på då. Så att Behåll vinnarna, låt dem fortsatt springa, mm. kanske skala lite om Just man nu behöver. men inte toksälja, som ni gjorde men Det, det, det tycker jag är var... en, en, en vinnande strategi. Ja. Va? Men hur, hur gör ni då med mindre innehav? Så som du, så du förklarar att ni har rätt många små innehav. Och Det förstår det ni att det kommer ju inte påverka substansvärdet nämnvärt om något innehav bara utgör en promille av substansvärdet. Försöker ja. ni då ta i alla fall så att det minst blir... Till 5 Ja, vi ökar ju några. Vi ökar successivt har vi gjort i några fall. I några fall har de, har de noterat. och kanske vi har sålt av dem. När de noteras. Sen är det just med onoterade bolag. är det ofta svårt. Då finns det ju ingen likviditet. Och då klart att man, Om man då försöker sälja dem där, så blir det ju lite dåliga priser för det utnyttjar de andra delägarna i ett onoterat bolag. Så Det har vi varit lite obenägna att göra. Då. Utan det blir att Några bolag har, har, har kanske gått överstyr, men för de flesta har det gått hyfsat bra. Just det. Så att nå någonstans både behålla vinnare men också satsa där det är mindre bolag man tror på. Och Sen får man bara se till att ha en grundläggande långsiktig inställning. Och så får man se, Några kommer bli bra, några kommer bli mindre bra. Men har man en bra spridning så får man nog en ganska god helhet. I alla fall om man bara kommer. Ja, just det. Nej, men vi har några. Vi, vi, som du ser på nu är det exempel Paradox, det här köpte vi för en krona. Ja. Och så, tänkte, klart, och vi har Active Properties, det är bolag som handlas på Pep. Det började vi köpa på 18 öre. Nu står de, vi en, var vi med en riktad emission på 3,50. Teknium var med innan, innan de noterades då på 8 eller 12 kronor. Och nu står de i 140. Va? Så att det, är, men det, det är olika tids... Klara köpte köpte vi. Dem, när de startade bolaget då fick vi erbjudande att vara med. Då tyckte vi att Det var alldeles för dyrt. och De har inte kommit. Någon, så tackar jag nej. Sen köpte jag aktier på 20 kronor. Sen köpte jag mer aktier nu då på, för 29 kronor här innan sommaren. Eh, förutom att vi la in Kuststaden i ett annat bolag. Och sen, ja, nu står de ju, 48 kronor. Då. Så det, men det, är, det är lite kortare tids, tidshorisont, då, men det har också varit en fantastisk placering. Just det. Finns det något sånt här typiskt Spiltan-bolag som ni letar efter? När ni letar bra bolag att investera i, vad är, utöver då liksom att det är en fantastisk management och goda kassaflöden? Finns det någonting sådär specifikt som ni just letar efter? Nej, men Det är väl entreprenörer, det är som, alla, som alla säger. Och där har, I och med att vi har minoritetsposter ja, då blir det ju extra viktigt. Vi kan ju inte byta ut. Om vi har en entreprenör som äger 70 och vi äger 30 ja, då, är det svårt att, då, då är det svårt att komma så säga att nu ska du sluta. Va? Utan då vi, vi sitter ju fast, vi sitter lite grann i baksätet. Det gör det extra viktigt att ha, att ha rätt entreprenörer och tro på dem på lång sikt. Ja. Så det är, det är, väl då. är vi ju då... Vi tar ju både stora risker inom tech, till exempel tillväxtbolag som kan skapa fantastiska värden, då kanske 10–100 gånger pengarna. Och Sen satsar vi även på lite mer stabila bolag inom industri och fastigheter då, som, som är, där det är investeringar. Så vi, vi är ganska breda. så, Vi har liksom ingen sån där, vi, vi kan göra alla, men, men mest tid lägger vi ju med våra investment managers på techsidan sas och, och ny teknologi, och internethandel och annat. Va? Så det, det, det kan ge jättestor... Men det tar vi också i vissa fall stora risker och det tar längre tid. Då. Ja. Och Visst använder inte ni belåning? Eh, nej, vi, vi, vi kan göra det, men ja. histor ja, i, i, historiskt så, ja, har vi gjort det någon gång. Nu har vi ju då en kassa på 6–7 i dagsläget. Men vi skulle kunna gå upp 10–20 procent kanske, men, men det är om vi, om vi hittar... Eller, Ja, det ska vi hitta. Det är mer att hitta rätt bolag. så, att säga. så. Och I dagsläget kan man ju tycka att börsen är lite högt värderad, kanske. men det har vi tyckt i Många år nu, så att... ja, det, det, och det är många som tenderar att tycka det, men det kan ju ändå finnas enskilda bra investeringar. Ja. Mm. Och, men, men ni är restriktiva med belåning? Fast när... Ja, det kan man säga. vi har, vi har väl en policy på 10–20 max 20%, men det är samma. Ja. Sen när det, det, det är riktigt... I mars förra året då. då, var man inte så kaxig. Så att säga. Man trodde det skulle, Fortsätta ett halvår till, så tog det några månader. Men även om man, vi kunde ha köpt mer aktier, så gjorde man ju inte det. Va? Även, även, även vi påverkas av den allmänna stämningen. Ja, hur, hur tänkte du resonera det där i mars 2020? Ja, vi, vi gjorde ju inte så mycket, faktiskt. utan Nej. Vi köpte lite aktier här i april, maj. sen. ökade vi den börsnoterade aktien. Och onoterade det hände ju inte så mycket, utan det var mer att vi var väl försiktiga. Och sen ströps ju... Flödet av nya onoterade ströps. Där de här så att så här, det var liksom svårt att följa sig i framtiden. Så att vi, vi agerade väl inte. Vi sålde ju inga aktier, men vi, vi, vi köpte några stycken. Men då men i efterhand skulle man ha köpt mer. Då. Det, det har jag också konstaterat, <laughs> men, men det är väldigt lätt att vara efterklok. Ja, ja. Uh, jag tror att det är bättre generellt sett att ta det säkra för det osäkra. Ja, jag ska inte jämföra mig med er, men, men jag satt också ganska passiv. för Man blir mm. ju lätt orolig mm. och vet inte riktigt vad det är som händer. Mm. Jag köpte lite under, under fallet, men lite för tidigt också. Mm. Ja, nu har det blivit bra ändå, för att det har stigit så mycket. Men, mm. men någonstans jag själv tenderar att hellre välja det säkra för det osäkra. Mm. Man, man kan gå miste om 10–20 avkastning. Mm. Hellre det än att man stressar in mm. och ska försöka jaga den där sista procentenheten som ändå inte ger så mycket i totalen. Utan ta det lugnt och var långsiktig. Mm. Det kommer ganska långt på. Nej, vi hade någon, när vi hade lite isinställning då när det var som värst. Liksom. Då trodde jag väl oktober. Jag skulle det vara någon då? var det någon i styrelsen. Ja, det är nu. Och det var ju rätt då. Ja. <laughs> men det. du fick sista ordet ändå. Ja, jag. Så, ja, ja, nej, men du tycker ju fel då. Vi alla nedgången kommer marknaden tillbaka. Ja. Det var frågan, tar det lite som tre månader? Ta det en år. Va? Det är ju det, det som är det svåra givetvis. På, Kollar ni på börsen i sån här liksom bredare perspektiv? Har ni en tanke Vart ska börsen om tio år? Eller så? Nej, utan vi bolag och bolag. Sen kan man ju då vara lite, lite... Det här med likviditet. Om vi nu tycker att marknaden högt högt värderar men samtidigt låga räntor... Liksom att, att då börja med 10 bedåning kanske inte riktigt... Våra, och då har vi haft en kassa de senaste ja. åren som vi skulle kunna utnyttja. Och, och Vi behöver hela tiden likviditet för potentiellt för att kunna stötta våra onoterade bolag och även kanske göra nya onoterade investeringar. Men vi har ju ändå en inflation som börjar stiga och realräntan är ju fortfarande kraftigt negativ. Så man skulle ju kunna belåna sig och hoppas att det inflateras bort. Oh, oh, ja, det, det är så. All, allting, allting går snabbare, både upp och ner, med, med belåning. Det är ju det det tenderar att göra. Och Har man tagit i lite för mycket så kan det svida ganska ordentligt. Men du, per, jag tänkte så här, Vi ska snacka lite om innehaven. Ni har rätt många. så vi ska inte gå igenom alla. Men Paradox är ju det absolut största. Mm. Det är ungefär 35 i dagsläget. Ja. Nu har det väl ändå varit, kan man konstatera, det har varit, stått lite still där eh, i bolaget de senaste åren. H hur går era tankar där? Ja, Det har till och med gått ner. Ja. Kursen har halverats i ett år. Och det var ju, då gjorde vi en stor placing. Vi sålde aktier för 560 miljoner då i, i juni förra året. och Då, då hade vi ju bra likviditet. Så i efterhand så kan man ju tycka att kanske vi skulle ha sålt mer då, men då hade vi ju precis sålt när, när, när den gick upp där i förra hösten. och Sen kom ju både det här med att eh, värderas ner. Och man är rädd för inflation och de kommer med några dåliga spel som är specifik paradox. Och sen var det då med lite metoo med, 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 med i Svenska Dagbladet och andra tidningar. Då. Alltså det är ju liksom ett antal faktorer som, som har som har gjort att, att Paradox har, har drabbat mer. Så nu tycker vi att, att bolaget, är relativt många andra, är, är lågt värderade. Så nu, nu säljer vi ju ingenting i, till de här kurserna. Och, och vi ser att och det är några andra som... Och sen är det väl några då som har läst tidningen och som har dumpat ut aktien. Då de blir det Så börsen har inte tendens att övervärdera både uppgång och i nedgång, så att säga. Alltså, I dagsläget tycker vi att vi, vi, vi är spännande bolag och vi, vi fortsätter. Och, och det, kommer ju, det finns ju 1,1 miljarder i balansräkningen där som är spel som håller på att utvecklas och som kommer. och Hur de kommer att slå Det är ju ingen som vet egentligen. Det som en svensk film. Så det tror vi att det, Och sen har man ju en stabil. Man har ju fem miljoner spelare varje månad som är inne och spelar de här spelen. Så att Det är en stabil intäkt. Och Sen gäller det att få tillväxt. måste man de här nya spelen slå då. Det är en option. kan man säga. Det kan bli fantastiskt stort, de här spelen som utvecklas. Eller så kan ja, det... ja, det är det som får framtiden men Hur aktiva är ni i bolaget? Har ni styrs representation? Och... Ja, Vår och verkan... investment manager Håkan är ordförande, och jag är ordförande i valberedningen. Vi är aktiva hela tiden, så vi, vi jobbar ju aktivt med bolaget. Just det. Eh, och den sektorn, generellt sett, spelutveckling har väl haft i alla fall nu senaste halvåret en ganska utmanande period på börsen. åtminstone. Många, många som har värderat ner mm. den typen av bolag. Delvis kanske lite på grund av att inflation, ränta, mm. tillväxt mm. i allmänhet mm. som har varit väldigt billigt mm. finansierat, nu blir plötsligt lite dyrare. Eh, Märker ni att det får någon påverkan på den operativa verksamheten i bolaget? Nej, det har ju varit lite har varit Pandemin det har ju varit positivt för spelarna men sen har det ju varit det här med personalen och liksom jobba hemifrån och timkänsla som har de haft problem med. Det är väl allmänt. så Det är väl både, både positiva och negativa. Men Inledningsvis var det ju klart positivt. Och sen har det varit svårare då kanske Men att få ihop timmet och det men nu har man väl börjat återgå till att vara med på kontoret och skapa det. Just det. Ett annat väldigt stort innehav är Spiltan Fonder, som ni byggt mm. upp. delar ju namn med er, och principer väl ganska mycket. De köper ju också Spiltan-bolag, säger de. Ja, just det. De investerar ja. har ganska liknande mantra. Billiga fonder, eh, sunda principer och långsiktighet. När startade ni Spiltan Fonder? Det, för det måste man ju... 2002. 2002 ja. Det har ju varit en otrolig framgång. Det är ju en av de Investmentbolagsfonden är ju varje månad en av de absolut mest mm. sparade fonderna mm. och har varit under säkert ett år eller tre nu. Mm. Mm. Hur ser utvecklingen framåt där? Finns det, är ni med och påverkar eller låter ni dem få liksom driva lite fritt och innovera och hitta på nya fonder och sådär? Ja, det är ju en, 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 en styrelse då. Jag är ju själv då, Nu har vi Jessica från som är med Spiltan styrelse ordförande i Spiltan Fonder... Så det är, ju, det ska, det är ju känsligt, det här med att vi också håller på med noterade aktier. Nu håller vi kanske på med Investment AB, håller på med Investment lite mindre aktier. Eh, mindre värden, så att säga. Och, och Kanske eh, onoterat håller vi på med tillväxtbolag som inte de håller på med. Så att Vi har ju lite olika placeringsfilosofi. Men, men, eh, men det är ju fortfarande. om man ser på Spiltan Fonder, så är det klart att det är otroligt många sparare. Och, och liksom nu, Uh, flera hundratusen, 500 600 000, på de och internetmäklarna. Alltså, det är ju väl jättesuccé. Men fortfarande är det ju en liten del av marknaden liksom, som vi har. Alltså, det finns ju fortfarande stor potential att utveckla. Och, och liksom, om det nu är 10–20 procent av svenska folket som är, som är aktiva och som verkligen har lärt sig det här, kan, så det är det fortfarande 80 procent kvar. Alltså, där har vi ju ett jättejobb. Så jag ser väl... Absolut att vi har goda framtidsutsikter och byggt upp ett jättefint varumärke och, och kan fortsätta med samma. Och att, våra, att modellen som de har att köpa. Eh, så Spiltan Fonder har ju bättre karaktär än vi på Spiltan Investment AB för vi <coughs> håller ju på med lite Tillväxtbolag som är kanske är olönsamma för vi ska få den här 10 100 gånger det håller du inte Spiltan-fonder på, men så vi har ju olika... De har lite mer re, ren buffert Ja, det vill jag nog påstå. <håhåh> så är det. Men, uh, det här med att det är lite känsligt. Den här Investmentbolagsfonden den är ju den mest populära. Den äger ju investmentbolag, men kan ju inte då äga Spiltan-aktien. Ja, den, de, de, de har fattat det beslutet. De, de skulle kunna, nu, framförallt nu när vi noterade. Va? Men det. är ju lite som man... om de, om spiltan går upp så är det för att ni är insiders. Går den ner så är det för att eh, Spiltan, huvudägaren, har pressat er. Så hur de än gör kan de få kritik, så det finns ju ah, okay. viss, viss logik att inte ha Spiltan-aktien i ja. investmentbolagsfonder. Även om jag tycker det är tråkigt givetvis att det ja. de bästa investmentbolaget är inte med i investmentbolagsfonder. Tycker jag då, men, ja. men, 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 men det har fondbolaget själv fattat beslutet. Jag, må, jag måste hugga på det. Är Spiltan det bästa investmentbolaget? Ja, Det beror på vilken tidshorisont. Nu har det varit lite tufft här, med Paradox. har gått ner, va? så då har vi blivit lite, lite omsprungna de här sista åren. Men samtidigt har alla resten av innehaven har, har ju, har ju gått upp bra då. Och så har rabatten minskat, då, så det har vi fått nytta av. Men ja, det är väl det. jag tycker alla De bästa investmentbolagen är bra, va? så att det, det är väl lite, lite, lite partymålet. Ja. Ja, det är klart att du är. Det vore konstigt om du inte skulle tycka att Spiltan är den bästa. eller av de bästa men det det är ju det är Jag själv jag älskar ju investmentbolag mm. av just den anledningen mm. att du får experter, proffs, som sitter och har näsan i börsen och fiskar upp mm. de bästa aktierna. Men att det finns också lite olika karaktärer. Ett mm. Spiltan, som har lite mer onoterat minoritetsäganden, Investorindustrivärden som är ju tungt på industri. Tar man Investor och Latour, så får du både en industrirörelse och mm. en onoterad förvärvsmaskin. Mm. Mm. Så, och, och liksom Bure, som är mer koncentrerade och några få innehav som har varit framgångsrika. Svolder, som bara kör noterade småbolag. Det finns ju en, det är ju en helt Gott och blandad blandad-påse där med mm. fina investmentbolag. Köper du investmentbolag privat, utöver Spiltan? Eller Nej, jag har alla mina pengar själv, privat i, i Spiltan. Men, men det unika med Spiltan, du kommer ju åt onoterade aktier som du in, inte kan köpa själv. Och i och med att du ja. bygger upp ett rykte, vi köper och behåller, vi är långsiktiga, då får du en portfölj av onoterade aktier. <coughs> som jag tror det, det är väl några andra som håller på med det, men det, det, det tycker jag är det unika med investment av Spiltan. Då. Ja. Den här onoterade portföljen. Men du är inte lite nyfiken på vad de andra sysslar med? Då? Du följer dem ändå ganska Ja, bättre. Lite grann, men inte, inte så jättenoga. Nej. Kan jag, inte säga. Nej. <laughs> jag ska inte pressa dig mer. Eh, men, eh, på tal om lite onoterade innehav. Eh, jag tänkte Vi kan kika lite på några. Ett som är ju lite på Spiltan Fonder-temat, där ni själv är med och, mm. och påverkar ju Heimo. Just det. Eh, det är ju ett, en, en bolåneutmanare. Just det. Den har väl ännu inte lanserats? Vill Nej, det ska vi kör igång här i början på nästa år. då. Okay. Berätta lite. Var, var, varför investerar ni i det här? För Det är, det är ingen verksamhet. än så länge. Nej, nej det, är, det är ju en, en, en fond. Då. Istället för att Normalt finansierar storbankerna sig med, med en, en obligation då, som nu ger 0 ränta. Och Sen lånar de ut i snitt 1,4–1,5 De tjänar ju liksom 60 miljarder på det här varje år. Och då är det tanken att man är har en fond Då kan man ge de här stora institutionerna kanske 0,6 och Sen tar, tar Heimo 0,25 och så kan man kanske låna ut till strax under procent. Då. Så det, det är ju det. Men, men det måste till stora volymer ja. för att det här ska, det här ska bli lönsamt. Då. Så, det är ju, så Första utmaningen är att få de här stora institutionerna eh, att satsa på en fond i, istället för att, att köpa obligationer. Och Det finns ju två... Det finns, ju två, det finns väl tio utmaningar. Det är två som har kommit igång, Staber och Hypoteket. Då. så ska vi försöka få in pengar, precis som de har fått. och Sen gäller det då att hitta kunderna då, som, som har existerande bolån hos bankerna. Så det är två, två utmaningar där. Så det, på samma sätt som det Spilta Fonder tog ju åtta, nio år. Vi fick stoppa in pengar tre-fyra gånger innan vi, innan vi fick fart på det. Så tror vi, vi, det här kommer ta tid, men vi tror att det är också en jättemarknad var 4 000 miljarder, klart att, som vi tror. Och sen är det ju en... en att ge svenska folket lägre bolån, det är, är, är tycker vi är trevligt också. Att kunna spara pengar på det här som, ja. är, som är en stor kostnad för många privatpersoner. Ja, Och nu om vi dessutom kommer att få se lite högre bolåneräntor framöver mm. för att ränteläget stiger. så Det kommer ju fortfarande finnas den där Mar mellanskillnaden för mm. en heimoaktör, så att säga, ja, att använda. Av. Men, men, det gick lite fort. Där. Förklara lite. Man får Som investerare... Då, istället för att de köper en nollobligation... De de då köper avkastning. man en fond. istället. Ja. Och Då får de liten avkastning. 0,6 istället ja. för 0, kan man säga. Just det. Och Sen så behöver ett hejmodå... 0,25 kanske. För att driva sin operativa ja. verksamhet. Mm. Och, det, och Precis då. Och sen... Då skulle man ju kunna ta ner mot 0,8 eller någonting sånt i ränta. Ja, eller det är kanske, och sen är det att en enklare... Process också. Liksom att med bank-id och med, med uppkoppling till UC och andra så kan man go, go, ta över lånen mycket snabbare. Det. det är en annan fördel med att de har gjort ett system att det går mycket snabbare. Men det är bara... Nu är det ju än så länge hypotetiskt, för bolag finns det ju inte men det kommer ju vara att flytta bolån, så att säga. Det är inte nya ja, det. och det är inte eh, nyteckningar. Ja. Där kan ju någon hävda då att det blir lite orättvist att bankerna får göra grovjobbet och kolla så att man är kreditvärdig och sen så åker man lite snålskjuts in bara och får billigare ränta. Ja, det kan man hävda. Men, men, men jag har ju en gammal gymnasiekompis som... jag skickar ut ett brev om det här och informerar. Han hade ju inte frågat. Han har varit i storbank i, i 20 år och så hade han 2,4 Så han blev ju upprörd över, över att... Ja. För liksom listräntan är 2,4 och de som ligger på kan ju få ner till 1,1 eller 1,2 Så snitträntan är, är ju 1,5 på alla bolån. Men det är ju många som inte... 30–40 procent av bankkunderna har, ju inte, har ju inte frågat sin bank borde jag få, få lägre ränta och då betalar man 2,4 procent. Ja. Och, och det kan man ju också tycka är oschysst av storbankerna. Då. Det kan man verkligen ja. tycka. Jag håller med. Uh, ja, men det, det, det är spännande. Det känns ju som att där, för er, finns det lite en känsla av att man vill ge tillbaka. också. Det är därför ni investerar. så som Spiltan Fonder. Ja, och sen är det ju då... Här, här har du, och Det är viktigt för de här institutionerna som ska placera att Spiltan. Med våra sju ja. miljarder och vi har lyckats med Spiltan Fonder så vet man att vi kommer inte ge oss. Sen är det frågan hur lång tid det kommer att ta och hur, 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 hur vi kommer lyckas med det här. Va? Men, men vi kommer ju, nu har vi gjort den här satsningen. Så nu, nu kör vi på det och vi får se hur lång tid det tar. Ja. En annan intressant investering som ni har är ju i svenska filmer. Just Det, det, och det är det har ni gjort under ganska lång tid. va? Ja, vi började med det redan år 2000. Jönssonligan spelar högt där. När alla andra förlorade pengar på internetbolag, så fick vi pengarna tillbaka. Då, ja. eh, ungefär 2 miljoner. Och sen satsade vi på Grabben i graven var en stor succé där 2003. Så vi har väl satsat ungefär 50 svenska filmer. Ungefär. Och vi har väl, jag tror att investerarna har satsat kanske 90 miljoner ungefär och fått tillbaka nu 170. Så det, så nu har vi ett bolag som... Det är nu en liten del av spiltan, så vi pratar inte så mycket om det. Men, men, men vi har ett gäng där som jobbar med det här och så sätter man in investerare som får vara med i ett enkelt bolag och satsa. Till exempel Utvandrarna kommer här med premiär på juldagen. är en film som, som har fått ihop 30-40 stycken och satsat några miljoner. Okej, så det ni erbjuder idag är... Både att investera i det, men också att ni sourcar ihop investerare? så att Ja, det är ju ett gäng som heter Nordsvensk Film. heter bolaget. Ah, okay. Spiltan äger väl drygt 20 i det bolaget. Men vi satsar inte i, i, i filmerna själva. Då, i och med att det, dels är det hög risk och dels är det så, har vi så mycket pengar så det ger ingen effekt på Nej. vår balansräkning. Då. Men vi är delägare i det bolaget i och med att vi, vi startade. Så det är ja. tre personer som jobbar med det här. Okay. Men, men, oh för det, det känns ju precis som du säger, det är en begränsad uppsida där med, med investeringsfilmer. Hur, hur kom ni på tanken? Och det är inte så vanligt. Nej, det var, det var väl mer en en kul en, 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 en grej ja. alltså, men det, var, nej, det var väl det här spilt, spilt, det var, man skulle göra en film om Spiltanligan på Östermalm och då det var då vi började, kanske vi ska göra Jönsanligan istället för den blev aldrig av den här filmen så det var så det började och sen blev det en liten Q grej och sen hade det fortsatt och sen är det ju allt ifrån, man förlorar alla pengar Ja. man får då sju gånger pengarna. Det är millennium då, millenniumfilmerna, de här första. Ja, det var den bästa av Men dagar. sen har du andra, där har du ju liksom, du får gå på galapremiär och du får kanske vara var statist och, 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 och sen kan du göra och nå några. Det är när man har någon bra bok, va, Hundraåringen och Ove, det är ju exempel på det, man får tre, fyra gånger pengarna. Och de har ni varit med också? Ja, de har varit med så har varit med Har du varit statist i någon film? Ja, jag var faktiskt den första filmen då, då var jag statist. Men då, var, då var en liten, eh, fick man sitta mitt i, mitt i sommaren på Operan och med, i smoking och så fick man, ju ha, fick man då resa sig. Det var någon smäll där på scenen och så fick alla rusa sig bakåt. Och sen, men, men då fick man ju ha elektromikroskop för att se att jag stod där bland flera Så alltså, Det var väl ingen framträdande roll precis. Ah, okay. Men det kanske kommer framöver. Ja, ja, visst. Det är inte, det är ja, inte jag, över än. Jag har haft någon som haft en röstroll. Också, men de, de blev där. Ja, det var någon som blev ledsen, för han blev bortklippt sen. <laughs> jag är jättestolt. Han fick en röstroll, men han var ja. ja. Men Det känns som att ni ändå ger lite utrymme i spiltan för såna här alternativa investeringar. Det kan delvis handla om att ge tillbaka till aktieägarna, skapa aktieägarvärde ge tillbaka till sparare och investerare. Finns det någon mer? Sådana väldigt hjärtad eller alternativ investering? Ja, vi har ju... Allmänt sett tycker vi är trevligt. Vi ser vår aktieägare som partner. Vi har och mm. ja, Vi har bjudit in på några filmvisningar. Det gjorde vi för veckor för vecka sedan bara, Men då gäller det att vi har e-mejladress. Sen gör vi det. Och Vi har faktiskt en investering, som, som vi en startup, som vi normalt inte investerar i, som vi kommer att lanseras om någon vecka. Jag kan inte prata om den, för att det, oh. det, det är lite, lite spännande faktiskt. Oh. Det, det är en hjärteinvestering. Man kan säga att Heimo är ju en lite gammal hjärtat också. Vi, vi, det kan ta jättelång tid, men vi tycker ändå att det här, det här behövs som en utmanare en ytterligare utmanare på bankmarknaden. Ja. Jag är obotligt nyfiken nu på vad den här startupen är. Jag får, jag får följa men det är en... Ja. en eh, eh, en liten grej inför valåret nästa år. kopplar oj, oj, kopplat till lite valet, faktiskt. Lite grann. Men nu säger jag inte mer. <laughs> det är politiskt, dessutom. Det är ju lite... Ja, ja, lite. Ja. Oh. Eh, Per-Håkan, eh, otroligt intressant att eh, snacka investeringar med jag tänker Avslutningsvis... Sådär. Jag, jag får det här är ändå Sparpodden. Yeah. Jag får ändå känslan att du är ganska sparsam. Stämmer det? Ja, vi säger, jag kommer ju från Västergötland. Vi säger lite räcker, mycket går åt. Så, vi, så Det gäller liksom, det är, det är hela tiden en avvägning. Där med, med en, en, ska man ha, konsumera idag eller ska man ha mycket mer pengar i framtiden? Så att Jag har ju inte ändrat mina vanor så jättemycket, på de senaste, eller familjen, på 20 år. Utan, och det är en satsning vi kommer göra nästa år, att försöka få ut mer med, med det här med Min bok. Och, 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 och liksom, det är ju lite sån där bakgrunden man har att, att, att göra alla svenskar till miljonärer. Så vi har faktiskt, ska göra en satsning på det nästa år och, och, och skapa mer intresse för att få fler människor att bli miljonärer. Då. Så det är en, också en sån här liten hjärtfråga ja. som vi kommer att jobba med nästa år. Då. Ja. Otroligt intressant att följa och jag har läst, jag tror att jag har läst alla dina böcker, åtminstone ja. den här eh, Hängmattan är ju rätt lättläst. Den har jag också gett bort några ja, gånger. Bra julklapp. För ja, övrigt ja, den är den ganska lättläst. Ja. Men den, den grundar sig på Så här kan alla, bli, så här kan alla svenska bli miljonärer. Ja, just det. det var nog en av de första aktieböckerna jag läste. Ja, tydligt, ja. Och, eh, otroligt lättillgänglig, ett språk som inspirerar och inte minst eh, en ganska praktisk guide för hur man gör. Och Det är inte särskilt svårt. Det handlar bara om att tålamod. Eller, och karaktär. Och karaktär. Ja, just det. Alla kan bli rika på men man får inte ha bråttom. Exakt. Det, det var bara för att säga. Ja. Per-Håkan, stort tack för att du kom hit till Sparpodden. Tackar så mycket. Och till er som har lyssnat, hoppas att ni har fått med er både lite intressanta investeringstankar och kanske något litet spartips däremellan. Så får vi se vad det är Spiltan ska hitta på här framöver i Startup. Jag skickar ett mejl. Ja, du ser fram emot det. Som alltid, kul att ni lyssnar. Vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao!